filma om det. Axel! Hej! Noah! Noah! Noah, kolla! Kom igen Noah! Vi ska köra Facebook det där. Hur länge har du filmat? Jag gör nya, jag ska lägga ut dem på YouTube. Varför? Det är skoj. Är jag snygg då? Ja, titta. Linus, du har 10 sekunder och jag har den fulaste minen. 1, 2, 3. Du håller ju för kameran. Ja, jag ska ju räkna 10 sekunder. Sådär! Åh! Mamma tycker att det är rasistiskt. Det var bra. Det är inte så, jag skojar bara. Sebbe! Nej, jag fan! Det var skoj. Åh, ett fick från... Nej!